Cool. Dålig löst du, eller har vi ett bättre tempo? Jag låg sidan nu bara här. Ja. Det är lite frågigt. But yeah.
Oh, good girl. Tränna kommer. Det är nytt, eller gran här. Ja. Han kommer inte ta i luften. Nej. Vilken pass. Ja. Håkan kommer. Ha? In och kör. Det är snabba byter. Ja, jag säger det. Eller för komma av. Ja, ja, exakt. Ja, när man är i alla fall så när det går bra om man tört. Fan det. Ja. Man är ingen nytta. Men jag byter ganska snabbt. Ja. Ja. In och kör och sen ut då. Ja. Jag förstår inte. Nej, vi var ju skitbra mot slutet. Det var i början, Niklas. Nu var vi inte lika trött. Det är som när man kör bak. Man jobbar inte på samma sätt. Som center, det var ju fan minut. Det är att våga trycka upp och så måste man åka bort hem. Så att man kan, jag blir bara trött. Ja, men det är just det jag gjorde i början. Men då åker jag för långt ifrån och så kommer. Det är som en god bort med stoppar i det här. Ja, det är inte långt jag var. Då skjuter jag. Ja, det är bättre att äta för en gång då. Ja, jobba lite. Sen får man då ta i, försöka hänga på det för att det blir lite konstigt.
Jag tar höjd på honom, det måste jag göra. Alltså, på fart och sen kan man vända sig om. Ja, ja. Annars blir man jobb och kör. Ja, han har ju sin teknik, så han är ju ofta runt. Ja, men måste det stå stilla. Han måste ta fart fram. Det funkar alltid hans knep. Dra runt den. Sen är det väl med teknik, så har man ja. Och sen får man gå på fysik ibland. Ja. Alltså, ja, vi puckar förbi så vi inte han kommer förbi. Nej, precis. Får ställa sig i vägen lite. Börjar du vallen, ska jag börja? Han kan börja, jag har precis satt ur skridskon. Nu är det svart. Bra! Är det?